Nej, men vad god dag, vad roligt att du tittade in här. Varför inte ta och fortsätta lite grann med säkerhetskoncept? Och nu så tar vi och lyfter hatten lite grann. För nu handlar det kanske inte specifikt om WordPress-problem utan mer, vad ska vi säga, mer generellt. Och vi tar och kikar på mer generella säkerhetshot som kan tänkas uppträda. Och vi ska kika lite grann på olika typer av attacker och hur de här attackerna går till. Det är bra att veta hur attackerna går till, för det är först när du vet hur en attack går till som du kan skydda dig emot den. Jag rekommenderar och det starkaste att när du väl har installerat din sajt och sajten upp och snurrar och allting är frid och fröjd och rosa fluffiga moln och saker och ting bara funkar, då tycker jag det är dags för dig att ta på dig den här elaka hatten och se till att försöka attackera saker och ting. Ge dig på sajten och attackera den med allt du äger och har. Använd de hemskaste verktygen du känner till. För precis de verktygen du kan få tag på, de finns även ute på marknaden och vem som helst kan använda dem. I många fall så finns det möjlighet att få tag på värre verktyg än om du först och främst kan tänkas hitta, som sagt. Men försök att attackera din sajt själv före någon annan gör det. Det är först när du vet hur man attackerar en sajt som du vet vilka hål du ska täppa till först och främst. Kan bara nämna rent generellt att det finns en Linux-distribution på live-CD som heter Kali Linux. K-A-L-I Linux. Kali Linux. Kali Linux är en så kallad säkerhetsdistribution. Den är fullsmockad med programvara som används för att attackera saker och ting. Kali Linux är fri programvara och finns att ladda ner. Likaväl som den finns nedladdningsbar för dig så finns den nedladdningsbar för olika elaka hackers. Så använd Kali Linux för att på det sättet kunna verkligen se om din Linux-distribution är, eller förlåt, om din WordPress-installation är en säker installation eller inte. Varning dock, Kali Linux innehåller alla verktyg man behöver, men det är inte enkelt att använda Kali Linux. Kali Linux kommer ihop med dels en hel del programvara som kan göra mycket roligt, men den kommer framförallt med förutsättningarna du som använder programvaran vet vad du håller på med. Så om du inte känner att du har järnkoll på hur man attackerar saker och ting, så antingen lär dig lite grann ihop med Kali Linux, så finns det mycket, mycket saker som mycket hjälpvideos och grejer som man kan använda sig av. Du kan även certifiera dig inom Kali Linux så att du blir duktig på att attackera saker och ting. Och om du fortfarande känner dig lite osäker, naturligtvis precis på samma sätt som man kan köpa in plugins och teman, så köp gärna in tjänsten attackerare så att någon annan som kanske är bättre på att hacka saker och ting kan försöka och hacka din maskin. Det är en jättebra tips att ge sig på att hacka maskinen, för då får du ett par extra ögon på det, så det är definitivt ingen nackdel. Nog om det. Nu ska vi ta och prata lite grann om olika attacker. Sådär, vi har en hel del olika attackvarianter och jag tänkte att vi kan väl ta och jag har delat upp dem lite grann i olika typer och jag tänkte förklara lite grann hur de här olika typerna helt enkelt går till. Vad är till exempel en SQL injection och cross-site scripting och sådär. Jag tänkte att vi skulle ta och kika lite grann på de olika varianterna som finns av attacker och lite överskådligt i alla fall hur de går till. Vi börjar med den vanligaste, eller en av de vanligare, Session ID Forgery. Vilket jobbigt ord. Session ID Forgery. Session ID Forgery. Det blir inte bättre hur många gånger jag säger det, så
Session ID forgery. Okej, nu säger jag det inte mer gånger. Det handlar i alla fall om att manipulera strängar som skickas in till en webbserver. Det skulle kunna oftast vara att du manipulerar URL:er av olika slag. Att du kan hijacka olika postvariabler och skicka in postvariabler. Om vi tar klockrena exemplet, om du ska mata in ett telefonnummer till exempel på en sida och det kommer upp en sån här ruta, nu vet, det här var inte ett korrekt telefonnummer när du bara skrivit in siffror, så sker ju det på grund av att det finns ett JavaScript som ligger och kontrollerar så att telefonnumret skrivs på rätt format. Och om det skrivs på fel sätt så kommer det upp en liten alertruta som säger att det där är fel format. Om du då har kontroller i JavaScript som verkligen kontrollerar att man skriver in korrekta nummer, så skickas ju både numret och informationen om huruvida det här var ett rätt nummer eller inte. Det skickas ju med hjälp av postparametrar till formuläret och klientsidan ska vi aldrig lita på, så JavaScript ligger ju på klientsidan och exekverar, så vi har som möjlighet att kunna skriva vad vi vill helt enkelt i de här rutorna. Det finns plugins till ungefär alla webbläsare som kan hantera det här. Firefox är väl antagligen den största webbläsaren på säkerhetsrelaterade plugins skulle jag tro. Det finns bland annat ett plugin som heter Tamper Data som är väldigt bra att använda sig av för att kunna manipulera variabler som skickas med hjälp av formulär. Så Session ID Forgery, nu sa jag en gång till, det är ett av de sätt vi kan använda oss av för att attackera saker och ting. Och det handlar om att modifiera postvariabler helt enkelt. Att snappa upp variablerna som är skrivna i ett formulär, gå runt alla kontroller i JavaScript och kunna skicka in det vi önskar till webbservern helt enkelt. Så, det var Session ID Forgery det. Nästa grej. Kopp kaffe. Nästa grej är cross-site scripting. Och cross-site scripting, eller XSS som ni har sett förkortningen. Cross-site scripting är, skulle jag säga, den absolut vanligaste sårbarheten som webbsidor har. Man räknar med att runt 68% av sajter är sårbara för just cross-site scripting. Och det där är jättemånga procent. Beroende på vem du frågar så kan den här procentsatsen naturligtvis gå plus minus en hel del. Men cross-site scripting är och förblir ett väldigt vanligt problem. Så jag tänkte skulle ta och prata lite grann om vad är det där cross-site scripting för något. Det finns ett par varianter av cross-site scripting och vi brukar kalla de här för beständig eller icke-beständig. Eller persistent eller non-persistent på, om ni hör talas om de engelska orden i alla fall. Vi börjar med den första. Persistent eller beständiga. Den beständiga cross-site scripting-attacken går till på det sättet att vi har en attackerare upp till i bilden här. Attackeraren vill något ont. Och det attackeraren gör är att posta någonting på en server innehållande ett skript som gör något elakartat. Det här elakartade som skriptet kan göra, det kan ju vara lite vad som helst. Den kanske vill stjäla cookies eller den kanske vill ta ut pengar från ditt bankkonto. Okej, det där är lite svårare nu för tiden med mobila bank-ID och grejer. Men något elakartat vill i alla fall attackeraren göra. Så det beständiga i attacken går ut på att attackeraren placerar helt sonika den här elakartade skriptet på en server någonstans. Låt oss säga att på Facebook exempelvis så kan någon attackerare skriva ett elakartat skript som status. Och varje besökare som besöker sidan kommer att då ladda hem statusuppdateringen och det elakartade skriptet. Nu använder Facebook en hel del tekniker för att skydda just sina
kommentarsfält från att folk skriver in elakartade saker i dem, och kvar kan man typ bara skriva in att vad man faktiskt gör liksom. Vanliga bokstäver kan man skriva in. Facebook är jätteduktiga på att se till att tvätta den input som kommer ifrån användaren. Men på samma sätt som ni kan skriva in solar och badar på Mallorca, på samma sätt som ni kan skriva in det i statusuppdateringen, så kan ni naturligtvis skriva in tagg, skript, sno kakor från alla människor som ser den här statusen, snedsträck, skript. Man kan ju skriva in vad som helst i de här rutorna. Det måste inte vara någonting snällt och trevligt som att man ligger och solar på Mallorca. Det kan vara precis vad som helst faktiskt. Så, det där kallar vi för en beständig cross-site scripting. Det är en typ av attack där du helt enkelt som attackerare placerar något elakartat på en server, en publik server. Och alla besökare till den här servern som ser meddelandet kommer att ladda hem det här elakartade meddelandet som placerades där av attackeraren. Det där kallar vi för en beständig, därför att den finns kvar helt enkelt. Vad kan komma efter beständig, tror ni? Kan det vara icke-beständig? Jajamensan. En icke-beständig är en sak som inte publiceras direkt till en server, för det finns ju nackdelar med sådana här beständiga. Om en attackerare placerar någonting på en server så vet ju servern vem det var som postade den här elakartade saken, och det gör det tämligen enkelt att kunna blockera personen som ville göra oss något ont, så att säga. Och det där vill vi ju inte riktigt ska hända. Det är bättre att låta en vanlig användare transportera den här elakartade koden till servern istället. Det leder oss in till den icke-beständiga cross-site scriptingen. Låt oss säga att du får en länk i ett mail där det står att du ska klicka här för att göra någonting. Det som händer är att när du klickar på den här länken så har länken som du ska klicka på något elakartat skript påkopplat på sig, och användaren, icke ett ont anande användaren, kommer i det här fallet att besöka sin vanliga server med det vanliga anropet: hej, har det hänt något nytt på Facebook idag? Och dessutom skicka med det här elakartade skriptet. Svaret kommer att bli naturligtvis i vanlig ordning det normala svaret från servern och kanske det här skriptet som skickades med. Så det där gör själva grejen till att vara icke-beständig. Vi lagrar inte saker och ting direkt på servern. Det kan vara ett mycket praktiskt sätt om vi vill stjäla kakor till exempel. Kakor kan vi ju se, eller cookies kan vi ju se, i de absolut flesta fallen som inträdesbiljetten till olika sajter. Det är därför vi ska vara så rädda om just cookiefilerna. Cookiefilerna får JavaScript läsa, och det finns ingen regel som säger att JavaScriptet bara får lov att läsa min cookiefil. Cookiefilerna är mer eller mindre tillgängliga för den som har tillträde till min dator. Testa gärna, stjäl cookiesar från någon annan och placera i eran katalog. Och sedan är det bara att surfa iväg till Facebook eller Instagram eller vad som helst, och plötsligt är ni inloggade som någon annan, därför att ni har någon annans inträdesbiljett med er. Inträdesbiljetten kallar vi för cookies helt enkelt, och den lagrar oftast information om huruvida man är inloggad på ett ställe eller inte. Ni vet den här kom ihåg mig-rutan som brukar finnas på ställen man loggar in på. Den här kom ihåg mig-rutan skulle lika gärna kunna heta att får jag sätta en cookie på din dator-rutan. Det som händer är att om du besöker en webbsida, exempelvis Facebook, och klickar i den här kom ihåg mig-rutan, så placeras en liten cookie på din dator som säger att den här personen är inloggad på den här sajten i, låt oss säga, ett år framöver. Och på den tiden så kan en attackerare göra ganska många saker faktiskt. Så,
Cross-site scripting går ut på att du på något sätt ser till att använda en tredje part för att kunna göra den här elaka saken som du hade hoppats på. Mer grejer. Passar jag på att dricka kaffe under tiden som ni läser den där. Så där har ni läst färdigt. Hoppas jag det. Så. Little Bobby Tables. Vi kommer att prata lite mer om sånt här alldeles strax. Men did you really name your son Robert? Och så vidare. Ja, Little Bobby Tables we call him. Vad händer i det här fallet? Jo, naturligtvis så matar någon administratör på skolan in namnet på pojken. Och det som händer är att namnet är Robert, sen kommer ett semikolon och sen kommer ett nytt SQL-kommando som lyder Drop Table Students. Vi kommer att prata mer om det där, men det där kallar vi för SQL Injection. Men den är kul, den är jättekul. Så, har den i bakhuvudet så fortsätter vi här. Cross-site scripting var det vi pratade om. Vad kan då hända om man blir utsatt för cross-site scripting? Ja, cross-site scripting är en farlig grej. Med cross-site scripting kan det hända rätt många olika saker. Cross-site scripting är lite grann av basen att stå på för en attackerare för att kunna göra jättemånga olika elaka saker. Till exempel så använder man cross-site scripting för att göra identitetsstölder, sprida elak programvara, defacea webbsidor, det vill säga göra så att en webbsida ser ut på ett annat sätt och så vidare. Så man kan göra jättemånga saker med just cross-site scripting, och det är nog det som gör just cross-site scripting till att vara ett så pass stort problem. Det ger dig så många möjligheter helt enkelt. Cross-site scripting är ett bra sätt att helt enkelt komma in i en dator. Så man tänker sig att cross-site scripting, det måste ju vara någonting som alla skyddar sig mot. Men faktum är att vi kan ta ganska stora sajter, wordpress.org till exempel. Ganska stor sajt faktiskt. De lagar en felaktighet som kunde göra cross-site scripting. Det här var bara ett av alla olika varianter som just WordPress. WordPress i sig är ingen perfekt programvara, och som vi har sagt tidigare så kommer det uppdateringar till WordPress, och i många fall så kommer det uppdateringar på grund av att någon sa ups, det där var inte bra. Så, se till att uppdatera allt möjligt. För exempelvis den här cross-site scripting-problematiken som exempelvis fanns på WordPress egna programvarupaket, ja, det kom en fix, och om vi tittar i versionen efter den här sårbara versionen så finns det naturligtvis en fix som täpper igen det där hålet. Så uppdatera alltid. Om vi backar lite grann och tänker på vad är det som gör att man kan använda exempelvis cross-site scripting? Vad är det som var orsaken till att det faktiskt fungerade? Jo, om vi tittar på vad attackeraren gjorde, så tog attackeraren och matade in text i ett textfält på något sätt som inte är okej. I det första fallet där, om vi tar den här om vi börjar med den beständiga varianten, så det attackeraren gjorde var att skicka elakartad kod upp på en webbserver, så fick den koden helt enkelt ligga där. Och i det andra fallet så skickade attackeraren, alltså när det var den här icke-beständiga, så skickade attackeraren kod till en klient, och klienten transporterade den här elaka koden till servern. I båda fallen, så det som är liknande mellan båda de här fallen, så är att i båda fallen så var det då servern som tog emot elaka saker.
den glömde av det viktigaste som finns, nämligen att aldrig lita på input som kommer ifrån en användare. Så lita aldrig på den input som kommer ifrån någon, oavsett om det är formulärdata eller URL:er eller cookies. Du kan skicka elaka saker i HTTP headers till och med. Lita inte på det som kommer där. Man kan aldrig lita på user input. Hur kan vi då göra för att skydda oss lite grann mot det här cross-site scripting-problemet? Ja, vi ska ju inte tillåta HTML-kod för det mesta. Vi kan använda en whitelist, och i whitelisten har vi, om vi nödvändigtvis måste använda oss av HTML, så ha i sådana fall en whitelist över vilka HTML-saker som kan tänkas vara okej. H3-taggen kanske är okej, men script-taggen kanske inte är okej. Så använd en whitelist eller en blacklist, för det ska stå blacklist, inte backlist. Använd en lista över ord i sådana fall om du nödvändigtvis måste ha HTML istället. Eller så kan man göra som många forum och wikis använder oss av. Någonting som heter BB-code, som är då, vad ska man säga, märkord istället. Istället för att du skriver till exempel tagg H1. Snedstreck, så skriver du istället inom hårda parenteser någonting som motsvarar det där. Det kommer att innebära att du har en variant där du tillåter inte HTML-kod, men du gör om HTML-koden till någonting som blir i princip okej att använda sig av helt enkelt. Du kan även använda olika former av scannerverktyg för att låta vissa saker passera igenom och vissa inte, så att säga. Det finns, på samma sätt som det finns vanliga virusskannrar, så kan du installera plugins som skannar av inputen som kommer för att bestämma huruvida den är okej eller inte. Det finns sådana scannerprogramvaror också. Nästa sak som jag tänkte vi skulle titta på är en variant av det där som heter Cross-Site Request Forgery. Så, vad gör vi då här då? Cross-Site Request Forgery innebär att vi som attackerare blandar in en elakartad server in i det hela. Om vi börjar till vänster i bilden och kika på vad som händer, så har vi en attackerare som skickar en elakartad länk till någon där det står klicka här. Jajamensan, user går på det här och klickar på länken. Det länken instruerar användaren till, utan att användaren naturligtvis vet om det här, är att skicka en request till den här elakartade servern. Servern skickar tillbaka något kommando eller något annat elakartat som servern vill göra tillbaka till klienten. Och när klienten får svaret så kommer klienten direkt att skicka iväg en lite dold request till den riktiga servern. Så vad kan man då använda det här till? Vad kan det vara för saker som attackeraren i det här fallet vill uppmana användaren att göra? Vi kan väl ta och kika på ett litet exempel, Helge, på det där. Så. Här har vi då ett litet exempel på hur en cross-site request forgery skulle kunna tänkas se ut. Så där, tänk på att det här är bara ett exempel som sagt, och det som jag visar här är ingenting som funkar eller sådär. Men jag vill bara visa på vad det kan vara för exempel som vi gör det här på. Okej, vi skickar iväg en länk i den övre saken där. Det är en lustig bild, men den lustiga bilden innehåller egentligen ingen direkt bild. Den innehåller helt enkelt information för image source. Sourcen i det här fallet ska vara att gå till bank.example, anropa funktionen withdraw och withdraw från accountet Bob.
mängden som vi ska ta ut är 1 miljon och sätta in det på kontot som heter Mallory. Det där är det som bilden säger att vi ska göra. Och sedan så tar vi ju helt enkelt använder oss av det här sista steget där vi skickar iväg det här hemliga formuläret. Och det hemliga formuläret säger oss att vi har en body-sida och onload, det vill säga så fort dokumentet laddas upp, så använder vi ett hemligt formulär för att skicka iväg data. Och formuläret som vi skickar iväg data innehåller exempelvis att gå till den här bank.example, account-sidan och skicka iväg de här pengarna. Så på det sättet så, okej, det här var ett litet extremfall och det här funkar naturligtvis inte. Vi använder ju BankIDs och allt möjligt idag för att skydda oss mot den här grejen. Men det jag ville visa i alla fall var att det som vi kan använda Cross-Site Request Forgery till är att se till att låta en användare utföra någonting som faktiskt kanske inte användaren hade för avsikt att utföra. Klicka aldrig på saker som kommer i ett mejl såvida ni inte är helt hundra på att ni vet var det kommer ifrån. Som ni vet så finns det ingen på hela internet, och då menar jag verkligen ingen på hela internet, som någonsin kommer att be dig att byta lösenord. Det händer inte. Det finns inte. Inte på kartan. Om någon vill verkligen få dig att byta lösenord, be dem komma hem till dig och legitimera sig i sådana fall. Nej, det finns ingen på internet som någonsin kommer att be dig byta lösenord utom attackerare. Bara attackerare kommer att vilja be dig byta lösenord. Så gå aldrig på dem. Och nej, det finns ingen på internet som någonsin kommer att ge dig ett pris för att du är besökare nummer 1 miljon. Aldrig någonsin. Jag lovar. Det händer inte. Så, hur kan vi då göra oss för att skydda oss mot cross-site request forgery? Som slutanvändare, som klient, så finns det inte så hemskt mycket du kan göra faktiskt. Så länge du håller dig till den enkla regeln att aldrig någonsin klicka på någonting som kommer via mail eller Facebook eller någonting. Så länge du inte klickar överhuvudtaget i princip på sajter som du inte är helt hundra med på. Så finns det ganska lite att göra faktiskt. För utvecklaren å andra sidan, om vi tar den som utvecklar en sajt, så finns det ju en del saker faktiskt som man skulle kunna tänkas göra. Vad grundar sig nästan alla cross-site request forgeries i, om vi tänker tillbaka lite grann på exemplet vi hade? Vad var det som hände egentligen? Vad var det som gjorde att det lyckades, den här cross-site request forgery? Någon skickade in en image helt enkelt. Image innehåller en tagg. Tillåter vi taggar? Nej, det borde vi i alla fall inte göra. Återigen, tvätta inputen. Se till att allt som kommer från en användare, se det som data som du inte ska lita på. För det är först när du tvättar datan som kommer ifrån användare, det är först då du kan vara säker på att den informationen som användaren skickar är korrekt. Så, lita aldrig på user input. Det finns inga tillfällen där du blint kan lita på vad saker skrivs in i ett textformulär eller någonting sånt där. Så lita inte på user input helt enkelt och se till att tvätta all data. Vi kommer att prata lite mer WordPressigare senare idag, och där kommer vi att få reda på massvis med sköna tekniker som finns för att tvätta user input på. Men vi lägger ner för en liten stund i alla fall, och så ses vi strax igen. Tack så länge.